Johan i knäskydd? Jaha. Vad ska du hitta på? Krypa lite på golvet. Är det det du tänkte? Ja. Ett stycke instrumenthus. Och sen har vi Johan i knäskydd. Jaha. Vad ska du hitta på? Krypa lite på golvet. Är det det du tänkte? Mäckar el, då ska man ha på sig knäskydd. Så enkelt är det. Ja, då får man stöta. Det var en faslig röra. Har du sprängt en atombomb där inne, eller? Nästan. Vad är det vi ser? Är det merparten av elsystemet i, eller från CL-en? Ja, precis. Hur många meter tror du det är? Om man räknar varje ledare, det är långt. Det är ett par med meter. Ja, och det är både optiskt, det är CAN-bus, det är 12 volt. Ja. Och det är data, det är telefoni, det är allsköns grejer. Mm-hmm. Vi börjar längst bak tror jag. Det här har vi lyckats. Vi har försökt koppla in lite komponenter. Ja. Och det här är faktiskt en komponent som kanske de flesta kan lista ut vad det är. Ett stycke bakljus. Mm. Och sen kommer det prylar till förbannelse. En liten dosa. Ja. Telestart står det på den till och med. Telestart. Har du provat att ringa till den? Nej, jag har ingen nummer tyvärr. Inte det. Den här är ändå lite rolig. Går du dra ut den här och visa? Det här är alltså kablaget när det rullar ut sig från hatthyllan till bakluckan. När man drar upp bakluckan. Man kan ju liksom inte ha en vissenkabel som hänger när luckan är stängd. Så då har man gjort en liten dosa som spelar in den här kameran. Det var fräck. Ja. Och sen här har vi ett stycke högtalare. Dunka-dunka-lådan. Raggarbuppen. Lite CD-växlar och slutsteg. Mm. Det är väl själva radion eller vad det där är, en förstärkarbit. Ja. Och det här vet jag vad det är. Det är en kompressor. Luftkompressor. Och bara den har ju, vad blir det, 5-10 luftanslutningar, 2 kontaktstycken. Bara en sån sak. Ja. Men sen är det ju så många frågetecken på vägen. Vad är detta? Och det där vet du, det är en SRS. Vad är det där då? Ingen aning. Det är jättemycket sladdar här. Ja, det är ett gäng. Och massa doser och burkar. Och... Så tur var står det artikelnummer på allt. Och det mesta går att googla sig fram till. Vi har gjort ett par försök på vissa grejer. En dörrkontakt. Mm. Det är så mycket sladdar. Men sen ligger det ju liksom väldigt samlat på gott och ont i såna här plastkanaler. Fördelen med det är att det är lätt och snyggt nu. Men vi måste ju ta bort allt kablage vi inte ska ha. Och då måste vi öppna upp dem där och så måste vi ta bort en fasansfull massa kablagetejp. Mm. Oj, oj, oj. Här kommer vi vidare. Det här trodde vi var nere i eldosan vänster fram, va? Ja. Ja, just det. Men det är de där kontaktstyckena dit. Och där har vi ett stycke rattmodul. Mm. Och det är elektriskt höj- och sänkbart, det ska vi inte använda. Det var lite airbag, det var lite tändningslås och det var spakar och rattar och fiffliga grejer. Ljusomkopplare. Det här är faktiskt bromsljuskontakten. Mm. Där kanske vi inte ska ha själva kontaktstycket och elektronikstyrningen. Jo, det kan vi nog få ha för växellådan skulle jag tro. Och bromsljus givetvis. Ja. Men elektroniken när det gäller belysningsmässigt, det skulle vi ha gammal bilen. Mm. Och så det här är då det som är vänster fram. ABS-modulator heter det, va? Ja. Lite kontaktstycken. Den här stora rackepruttan, den vill jag minnas till kylfläkten. Den har 2 feta kablar, tror jag är den. Och sen är det ute ABS-sensorer, nivåreglering, slitagevarnare för bromsar. Mm. 2 stora handskar. Trodde vi att de här gick in i motorns kabelhärva, va? Ja, det har jag för mig. Här är en blå blubb. Ja. Där kan du leta upp elskärmen, den står under blå blubb. Ja. Blå blubb. Blå blubb. Och det här är ju G-kraftsensorer, alltså krocksensorer. 2 stycken bara här. Jag tror det är minst 6 på hela bilen, va? Ja. Jösses. Och så går du vidare bort hit. Mm. Det här är enkelt. Det här är lite mer basic. Jaha. Nu har vi 3 stycken spolarpumpar. Nej. 2. 2 spolarpumpar och en nivå. Ja. Och så har vi även nivå i expansionskärle. Och vad gick det där in? Hade vi koll på det? Nej.
Nej. Inte riktigt. Men någonstans. Och så trillar iväg massa gruttlar här. Här har vi där sirenen till larmet. Mm. Den ska vi inte använda heller, men den har en cool Merca-logg om man vill ha. Här tror vi var 4 kontaktstycken till lambdasonder. Mm. Och det här är kontaktstycket till växellådan som du rann olja ur. Och här är genomföringen där den går igenom golvet. Och det här är någon form av batteri som skiljer, tror vi. Jag har inte riktigt koll faktiskt. Och vad är allt det där då? Det är lite kablar. Ja, det är lite kablar. Ja. Ja, smutt. Nej, men som ni ser, det är en hel del. Och bara en backspegel på en sån här bil är ju till och med el i. Mm-hmm. Den har ju massa flashiga funktioner såklart. Givetvis står en knappsats upp i taket, i taklucka och grejer. Och det här var SRS-styrdonet, huvudstolen. Jajamän. Mm. Här har vi också en stor handske som ska sitta något. Mm. Saknar vi ett styrdon någonstans? Nej, det, vi har ju grejer högt och lågt. Krocksensor till, en växelspak. Och växelspaken, den måste vi använda elektroniken ifrån. För här har vi vinter- och sportläge på den lilla dosan. Eller så är det vinter och sommar. Så lär det vara. Vinter och sommar. Vad lurad jag blev. Ja, men du har helt rätt, Johan. Så är det ju. Vinter och sommar. Men det, då är det läge att trycka på den snart. Ja. För det är i alla fall vår. Ja. Så den kanske behöver lite omställningstid att komma igång. Och det här då? Ett provstockskop, eller? Jajamän. Swap. Ska sitta på huven. Det är också fascinerande. Här har vi då 3 kontaktstiften med typ 3-4 kablar varje. Och det är bara för lite knappar till elhissar och nackstöd bak. Och jösses. Mm-hmm. Och så går det vidare där och så massa elektronik här. Här är också någon sån här spännande lite mer. Ja, det är också någon sån här strömförsörjningspruttrutt. Ja. Men du, där hade inte vi 2 sådana lösarna? Jo, här borta. Där borta? De når ju inte hit. Nej, vi får skarva dem. Ja, det kan vi. Vi har startkablar liggande så det ska inte vara något problem. Nej, och sen såna enkla grejer som bälteslås. Mm. En kontakt med 2 kablar till varje. Och det är 5 platser bara där som ska bort. Och det här trodde vi var parkerings... Vad heter det? Backhjälpen, ja. Va? Ja. En sån här diodstapel. Så precis. Det, tror vi. Ganska säkra. Och där är 2 plastlådor som man gömmer kablar i, tror jag. Mm. Det är väl istället för att använda sockerbitarna. Ja. Och en liten innerluftstemperatursensor, tror jag vi kan kalla den. Sen har vi några antenner här. Ja. Det lär vi inte behöva, men jag vet att någon av de här antennerna har med keyless entry att göra också. Men det lär vi nog inte behöva ha, hoppas jag. Ja, men vi har faktiskt lyckats sortera ut en hel del av vad som är vad här, det må jag säga. Ja. Men blir det provkörning till 5 eller? Mm. Nej, det skiter sig. Vi måste ladda batteriet. Ja. Annars hade det varit fullt möjligt. Ja. Men vi gör så. Jag tänker att du börjar med att rensa bort lite. Förslagsvis, vad tycker du vi börjar med? SRS. SRS. Ja. Supply Restraint, Restraint System. Mm. Alltså airbag kan man säga på svenska. Tänker jag, fast det är engelska. Luftkudde. Luftkudde. Ja. Ja. Nej, jag ska vara helt ärlig. Du har en rejäl utmaning framför dig, Johan. Ja, då, det borde gå. Ja, det tror jag. Ja. Så ser om man kan få den här på lite mer överblick. Så, här. Så mycket kabel är det. Och det här är inte allt kablage, det finns mer. Men det här är det mest vitala som ska börja klippa sönder. Ja. Wish us luck, we're gonna need it for sure. Jo. Vad säger man då, Johan? Tjingeling. Tjingeling. Kan vi starta snart? Ja. Alltså allvarligt, jag har hållit på hela dagen. Ja. Den gubben går till den gubben går till den gubben. Ja, men typ. Ja, det är lite detektivarbete det här. Det kan man lugnt säga. Och du bäddar här också med lite liggunderlag. Vad mysigt. Visst. Och klipp naglarna har gjort. Ja. Ja, du håller på med SRS-kablage fortfarande, va? Ja, nu är den sista kabeln borta. Med lite grejer som går till motorstyron och lite sånt. Från SRS? Ja. Hmm. Ja, vi klipper inte det vi inte vet. Nej. Spännande, gubben. Vad är nästa system du gör på då? Ja. Bra, det lät som en genomtänkt idé. Jag tycker du jobbar vidare på det. Ja, bra.
Nej, tuta kör. Ja, singling. Jag tror jag hittade en grej. Jaha. Här. Ja, där. Där. Det här är bara SRS-kablar så länge. Ja. Jaha. Fantastiskt. När vi rensar kabelstammen ska vi, det här gula här, det är ju pneumatikslang. Och det är väl allt från massage, stolar till nackstöd och jag vet inte allt vad man har till. Och det är en hel del också som är inbakat i kablaget som går hela vägen. Bara här har vi ju tre stycken. Och där borta har vi. Och här borta har vi också något. Ja, men det blir lite att pyssla med. Men där var en guling. Får man säga guling? Nej, det heter färgad va? Ja, gul slang säger vi. Det är så vi jobbar. Ja, nej, men jag ser singeling på den. Ja, singeling. Singeling. Åh, oh, hej och ho. Ho, ho, ho. Är det jultomten på kommer? Nästan. Stockholms stadsbud, har du börjat där? Ja. Vad är det för kul här då? Lite elkablar då. Lite elkablar? Låt oss se, är det saker du tycker är onödiga? Ja. Backspegel och innebelysning, det är med på. Det är det ganska mycket kabel va? Överskattat. Är det, ja det är ett par kilometer. Ja. Vänd upp och ner på skiten för att se vad du har. Sa jag skiten? Ja. Åh jösses. Är allt där alltså sånt som är överblivet? Ja. Gult. Det brukar vara SRS va? Japp. Det stämmer. Supplemental Restraint System. Jäkla vad kabel det är alltså. Kan du nysta ut det lite grann? Ja, kan testa. Herre min gud, vad grejer. Det är en del. Här var det lite optiska kablar också. Det var lite optiskt, ja. Optimistiska kablar. Ja. Ja, det är kul. Det här är inte lite. Nej, det är en del. Det är ju mer än vad en normal bil har som komplett elsystem. Ja. Men det här är all el du har klippt bort då, eller? Nej. Nej. Åh. Vad resten? Ja, nästa hämta låda. Resten med. Alltså där, man blir ju nästan mörkren. Men du kan alla positioner på kablarna ifall du måste sätta tillbaka dem igen. Ja, det här var grym. Lite tyngre men... En hel jäkla låda till! Oj, oj, oj. Här får du nästan berätta vad det är. Det du vet vad det är kan du ju låtsas som att du vet vad det är. Det är ingen annan. Kompressor. Kompressor har vi där. Till stolar och sånt. Jajamän. Slutsteg va? Eller navigation. Ja, det är slutsteg eller navigation till stereolan. Ja. Den där kan jag. Ja. Lite knappsats för ventilation. Här är det knappsats för nackstöd och elhissar bakre. Och där var det en plåtpanel med ett styrdon. Ja, det där var styrdonen för bakre elhissar va? Ja, ja, precis. Kommer du ihåg vad den där var? Kommer du ihåg att vi googlade den? Ja, det kommer jag inte ihåg. Nej, då är vi två. Det var länge sedan. Men bara här är så här jösses med kablage. Här har vi en dörrkontakt. Jaha. Styron för parksensorer. Parksensorer. Och det hette PDC. Ja. Parking Distance Control va? Jajamän. Och vad var det där då? Det här var någonting med telefonin tror jag. Telefoni kan ha varit. Stämmer. Det var ju också lite kablar. Ljusomkopplare. Ja, det är omodernt med lyser. Ja. Det ska man inte ha. Panelerna i dörrarna. Dörrmodul. Och titta bara. Det här är alltså förardörr. Jo, förra då. Vi har alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kontaktstycken bara i en förardörr. Det är helt sjukt. Passagerardörren. Ja, där var det lite färre. Ja. Där är det då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kontaktstycken. Mm. För en dörr. Det här var de här LED-staplarna som talar om vart man parkerar. Jajamän. Det ska vi inte ha längre. Nej. Nej. Bälteshorner. Varje bälteslås har ju en indikering på om låset är på eller inte. Så minst två kablar till varje bältesposition. Ja, sen har vi... Här var lite stelare grejer. Det här. Antenn och lite... Ja, det är en fasansfull massa antenner och tripplar. Antenner, antennförstärkare och dragspelslådan där för... Jaha, den där är kul. Jaha. Och sen var det bara, jaha, sen var det bara lite såna där. Ja, lite. Här är de här små luftkuddarna som faktiskt, när kompressorn gick så blåste den upp luft. Så kunde den fälla upp och ner ryggstöden. Mm. Jag tycker det var en rolig konstruktion. Ja. Och där, ja, det hängde ihop.
Och det var både vakuum och trycksatt luft, så det var liksom bägge delarna. Ja. Nej, det här är helt sjukt, Johan. Ja, det är en del grejer. Ja, det var en sån till. Ja. Ja, så det här, ja, det är nog 50 kilo. Ja, det är det nog. Det är det nog. Det är tungt. Ja, den där lådan var tung, han. Ja, men du är ju en stark kille, så inga problem. Men då är frågan, finns det några elsystem kvar nu? Ja, det finns. Är du säker? Ja. Ska vi gå och ta en titt? Vi tar en tittelur. Tittelur. Som islänningarna säger. Mm. Vi börjar här. Ja, just det. Här har vi glömt lite grejer. Nej, men här tänkte vi som så att spolarburken och expansionskärlet, de ska ju användas. Ja. Men det sitter ju då en nivågivare i expansionskärlet och det sitter en nivågivare och två stycken pumpar. Mm. Så här vill vi låta elsystemet följa med komponenterna som då ska återanvändas. Ja, den där ska inte återanvändas. Och larmsirenen. Larmsignalen, precis. Och det här var ju slangen upp till spolaren. Spolarmestycken och det var uppvärmda spolarmestycken. Mm. Det lär det inte bli nu. Jag är ledsen, men det får vi bygga vidare nästa år. Ska vi börja bak då? Ja. Alltså man ser redan så här att det har hänt väldigt mycket sedan igår. Det börjar bli naket. Vi börjar i bak. Vad har vi i bak? Vi har inga bakljus längre. Nej. Eller jo, vi har ljusen, men de står där och skäms. Ja. De får inte vara med längre. Ja. Vi kör blåtan till dem. Ja. Nej, men det blir ju gamla elsystemet för elektronik när det gäller belysning. Mm. Så här har vi väl en sån här batteri från kopplare när du krockar bilen, va? Så får av strömmen från batteriet. Batteriet sitter där bak. Sen har vi... Vad var det där? Det var väl ABS-sensor, va? Nej, den är längre fram. Den är längre fram. Ja, det var de där vi inte var säkra på. Ja. Men det här är en sån här... Ja, vad säger man? En givare som känner av G-krafter åt olika håll. Mm. Här... Har vi stötdämpare höger bak. Den måste vi förlänga. Mm. Det här är ut hjulen och det är väl allt från nivågivare för fjädring och ABS kontaktstycken och grejer. Nej, inte ABS utan vad heter det? Ja, nu fick jag en släpp. Skit i den. Slitagevarnaren för bromsar. Så är det då. Så har vi en liten elcentral. Ja. Där har vi tagit bort en hel del kablage ifrån. Och det här är sånt som vi, när vi 100% vet att det inte ska vara med, då tar vi kontaktstycken och stiftar ur det. Och det är samma sak där, det saknas lite grejer. Men där försvann en hel del styrdon här bak. Jaha. Det var mycket. Och det där gick ut till? Det här var slitagevarnare och ABS-sensor. Så var det. Och de där två, var den ena där till bränslepump? Nej. Okänd, kanske. Och så går vi vidare. Och så har vi här i mitten, hade vi SRS-styrdonet. Ja, där är bara... Fem kablar kvar, va? Ja. Och de gick in till saker som vi inte med säkerhet vet att vi bara kan klippa. Det här är liksom ingående till burken och det här är något som har med... Det gick väl till både motorstyrdon och någonting mer, va? Ja. Ja, det får vi se. Växelspaken. Den har kvar sina kablar. Här har vi tagit bort allt med navigation, telefoni och ljud att göra. Vi har tagit bort lite kombos här. Ja. En, två, tre, fyra anslutningar borta där. Och så går det vidare. Alltså allt det här har vi lindat bort all tejp ifrån. Det ska vi inte glömma. Hur många meter tejp har du rullat av? Det är ett par hundra meter. Det är ett par meter. Ja, bra. Och här är vi inne höger fram i elcentralen, va? Där ska alla styrdon kopplas på till det. Mm. Här har vi en sån här batteri från skiljer igen. Här har vi automatlådans kontakt och fyra stycken landasonder. Och så går vi vidare fram. Här har vi bantat ganska rejält också. Mm. Och det är relän och det är småkontaktstycken och det är pilduttare. Och nu får du hjälpa mig, vad är det här för två stora? Den ska väl in i någon styrdon därifrån, vänster fram. Ja, just det. Det är ju förarsidans säkringsbox, va? Ja. Måste det vara. Och där är lite gubbeduttar. Och så har vi en ABS-pump. Mm. Och massa plotter. Ja. Och massa plotter. Och den här, den vet vi vad det är till. Fetast av de feta, tänkte jag säga. Nej, men det är ju kylfläkten. Här har vi återigen en sån här nivåsens, eller till fjäderbenet. Mm. ABC:n. Sensorer, G-kraftsensorer. G-kraftsensor. Vad är det, 5-6 stycken? Eller 6? En, två, nej, det var fler tre. I mitten också. Är det många i alla fall? Fyra. Fyra, vad jag kan hitta. Sex. Fem.
5 eller 6, det var någon i mitten här också. Ja. Här har vi ju spart OBD-uttaget, så vi kan koppla upp, nej jag får inte ens upp den med en hand, svåröppnad. OBD-uttag, så vi kan prata med elsystemet. Vi har själva hönshjärnan som faktiskt är en ganska vital del utav den här, så kommer det absolut inte gå att starta i instrumenthuset. Vi har kvar själva rattmockafjärsen här, och det är det enkla med att de här kablarna som går ut, de gick till. Och det är styrvinkelgivare. Styrvinkelgivare som är inbyggd där uppe. Och den måste på något sätt appliceras så den kommer in i gammelbilen. Ja. Ja, den blir spännande. Mm-hmm. Jag har ingen aning om hur vi ska lösa den. Sen är det ju en hel del sådana här bluppar som Pontus sa. Det där ser inte Mersa original ut, men det är det. Det är krimpar kallas de. Ett sätt att koppla ihop sladdar med varandra. Och här ser man att vi har klippt ur en jädra massa i stort sett allihop här. Jag har behållit de göttigaste. Det här är vi tämligen säkra på att det bara är värmeventilation. Och vi har ett helt gäng med sådana sladdar överallt. Och de tar vi bort först när vi kan säkerställa att det är det. Ja. Vi har tennislås med dubbla nycklar. Mm-hmm. Vad tror du händer när vi slår på tändningen? Vi kan testa. Den kanske bara ryker och säger puff. Den där är väl bara sätta ihop? Nej, det är inte ens rätt tror jag. Är det inte det? Tror du? Den slår också. Nej. Nej, det var ju fel. Ja. Nej, men alltså, jag vet att vi filmade igår från den här vinkeln. Mm-hmm. Och det är ju betydligt, betydligt mycket mindre idag. Jaha. Även om det är ganska mycket ändå. Men nu börjar det kännas som att bara gå runt så här och få rycka och slita i kablarna och ändarna. Gör ju faktiskt att man får lite kännedom om det, säger man. Ja. Men nu börjar vi känna igen oss. Vi har googlat så mycket artikelnummer så Google kommer spotta ur sig förslag på Mersa. Snart har de betalt. Ja, jag tror det. Ja. Men vad tror du spontant är nästa grej nu då? Ja. Du fick en sån där fråga som du är helt oförberedd på. Det känns bra. Mm. Jag skulle tro, får jag gissa. Kolla lite kablar. Ja, vi ska väl kolla över det här lite grann. Men sen tror jag faktiskt att vi måste lasta in det härket som finns kvar här. Mm. I bilen och börja ansluta komponenterna och sitter på sin fysiska plats där de ska vara. Ja. Det är vad jag tror. Och då måste vi, ja, vi måste tillverka batterihållare också, för det kommer vi behöva. Ja. Men alltså jämfört med igår så är ingenting kvar. Nej, det är... Det är ju så naked så det är inte klokt. Mycket mindre. Vad coolt. Ja. Hör du, jag tror vi avrundar för idag med det här och sen får vi se vad vi hittar på imorgon då. Ja. Och då vet jag att du kan det här. Vad säger man då? Tjingeling! Tjingeling!